katter som är stora, ja det finns katter som är små. Det finns katter i alla färger, svarta, vita, gräddelina, gula och så grå. Ingen kan ha allting, men alltid har man något. Alltid kan man vifta på det lilla man har fått. Ingen kan ha allting, men alltid har man något. Alltid kan man vifta på det lilla man har fått. Ja, det är det. Puss, puss, puss. Bankar dammet och pälsen på er. Åh, hjärtat mitt, åh, vad drömmer. Bort era fähundar innan jag vakra lilla söta gosen piskar er gula och blå. Men du sa att vi skulle väcka dig. Om det var viktigt, riktigt viktigt. Viktigt, riktigt. Ja, det är det. No, no, no! I månaden mars och svansarna raknar och står i vakt, slår hjärtan i takt i månaden mars. Ja, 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 mars. Dua,
När laxarna leker i ån i april, då står jag och steker i pannan en sill som du får om du vill, för det är ju april. Kill, kill, kille, kill! Du, va? Men bäst utav alla i månaders rad är den som vi kallar Maj, sköna Maja, i ungdomens stad. Sköna Maj, aj, aj, aj. Slog du dig? Inte alls, inte alls. Nej, nej, nej. Jag föll på skämt. Det gör vi jämt. Faller på egna skämt. Tre godsaker som börjar på S. Strömming, sill och sardin. Tre långa saker som också börjar på S. Snöre, slang och... Snok! Rätt! Du är godkänd i examen. Jag skriver in ditt namn här. P-L-S... Det räcker med Pelle, tack. Jag utnämner dig härmed till filosofiekatt. Gratulerar! Han är den första i kvarteret. Men jag spelar piano. Och jag vet allting. Bara jag kommer ihåg det. Och nu grattar vi Pelle. Ja! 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 Hylkatt. Ack, det är löjligt. Nej, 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 vänta. Nej, men den männe. Se Pelle. Och det var en överraskning. Ja, det var ett tag sedan. Vad är det där för en fån? För en trevlig vit mössa du har mellan öronen. Jag tog examen. Men vad säger du? Jag har aldrig hört på maken. Det är så roligt. Stor fest i Odins lund. Bara katter, ingen hund. Frågesport och sång och dans. Välkomna med eller utan svans. Mjau, vi har möss stigit ur Felicestums humus. Mjau, vi har möss stigit ur Felicestums humus. Låt oss glädjas alla katter, för att man en riktig katt är. Hej en ynka husmus, hej en ynka. Måns är väl ändå bra snäll, som ordnar sån fest bara för min skull. Han har allt ändrat sig. Välkomna. Åh, kvällens hedersgäst. Pelle, Pelle, kvarterets stolthet. Åh, en applåd.
Det är trevligt här. Det är ju ingenting mot vad det kommer att bli. Hysch, var det sagt. Hysch, var ordet. Som ni vet så har vi en katt bland oss som har läst, som har studerat, och därför ska han ha blivit väldigt klok. Får jag därför be Pelle Svanslös, kom upp här och visa nu hur klok han är. Kom igen bara, Pelle. Det är inget farligt. Pelle Svanslös! Det räcker med Pelle. Vad säger ni? Det hjälper inte hur mycket man läser när man inte kan se sig för. Säg något klokt till publiken. Där över i Amerika kallar vi sånt där för mobbing. Vad har han gjort? Han är mallig. Får vi nu gratulera till den här vita? Till den här svarta mössan? Det där var inte roligt. Vänta, tappar inte mörker så lite. Nu kommer nästa stora attraktion. Välkomna här till vår fiskdamm. Kom fram, kom fram, kom fram och fånga fina fisken. Stopp, stopp, stopp! I tur och ordning. Först har vi kvällens hedersgäst. Pelle? Kom fram, Pelle! Pelle fram! Pelle fram! Var inte blyg, Pelle! Ett strömming som är så gott. Ja, fram med svansen bara. Det är hur enkelt som helst. Fusk, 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 fusk. Du har ingen svans, Pelle. Det här är en lös svans. Hey, jag är ingen kyrkklocka. Nej, lurar ingen så. Den lossnar snart. För alla vet ju att du är Pelle svans lös. Nej. Du ropade bara på Pelle, och Pelle är mitt namn, ha? Pelle Svansson från Amerika. Alltså, det tror jag ju när jag vill. I varje fall ska du inte komma hit här, förstår du? Och lägga svansen i blöt. Oh, och vem säger det? Jag. Och vem är jag? Ah, jasså. Ja, de har ju ingen vidare reda på sig, Amerikat. De känner ju inte till Måns. Måns med den långa svansen. Förstört. Allt slit. Det sitter väl inte i mössan? Nej, men det är det som syns. Jag struntar i om du är filkatt. Huvudsaken är att du är en fin katt. Oh, Jesso, här är ni, huh? Well, du ska inte vara ledsen. Världen är full av dumma katter. Nej, fråga mig. Jag sitter mest. Kommer du verkligen från Amerika? Jep. Hur är det där då? Oh, goss. Oh, du skulle se det landet. Alla möjligheter. Världens fetaste råttor. Världens smaskigaste broilers. Oh, man kan leva gott där. Men man måste ha klorna vässade. Hey, du borde ta chansen, Pelle. Jag stannar vid Uppsala. Hey, jag gillar att se mig omkring. Nya platser, nya katter. Allt i någon man kan räcka en hjälpande tass. Nå, nu ska jag till gamla Flottsund och hälsa på min gamla moster Fia. Vilken väg ska jag ta? Flottsund i det hållet. Oh, farewell, folks.
visst skulle man ut och resa lite. Nej, tänk på den där Svansson sa om Amerika. Han sa att råttorna var så här stora. Ja. Tänk dig då hur stora hundarna måste vara. God natt, Pelle. Min kusin, Philadelphia fyller. Hur ska jag hitta honom då? Det är enkelt. Han har ett svart och ett vitt öra. Glöm inte det. Ja, jag ska försöka. Jag lovar. Och kom ihåg, han kan ge dig en ny svans. Ny svans. Ny svans. Inget bagage? Nej, det hann jag inte. Var är din svans? Jag hann inte ta med den heller. Avgång till Amerika. Avgång till Amerika. Sista utrop. För den här gången då. Det blir transportklass D. Jaha, klass D, där. Det finns ingen trappa här. Klass D behöver ingen trappa. Stand by. Your flight kit, sir. Läs noga instruktionen. Absolut sista startrop till Amerika. Pest, skabb, hosta, mul- och klövsjuka. Andra åkommor. Det är okej. Det här är ett fritt land. Hej, du hinner bara lugn. I Amerika är allting möjligt. Där kan man till och med få en ny svans. Yeah! Är det möjligt? Allt är möjligt, bara du vill. Oh. Hej,
mig. Får jag komma förbi? Flytta på er, grabbar. Ser ni inte att det är en katt? En sen då? Ni vet väl att katter är farliga för råttor? Du skrämmer inte precis mig. Här i staterna så är råttorna större än någon annanstans. Dubbelt så stora som katterna. Och dubbelt så starka. Snopen, ha? Men du brukar väl själv fånga små ynkliga råttor där du kommer ifrån? Små hjälplösa råttor, va? Då har du fångat många, va? Ja, nej. När jag lever på grädde och strömming. Någon liten mus bara någon enstaka gång. Ni vill ombyta roller. Nu dansar råttorna på bordet. Här är katterna som är små och rädda. Blek om nosen. Nej, vilade ögonen bara. Fin utsikt. Yes. Charles heter jag. Skyskraps Charles kallar de mig. Eftersom jag jämt håller till här uppe. Pelle heter jag. Var ju du så här högt uppe? Well, ja, det är fritt och fint. Råttorna går inte så här högt. Kom och ät en bit mat med mig. Finns det ingen annan väg? No, det är inget farligt. Man håller balansen med svansen. Hej, oj, boy. Jaha, men vi från Sverige har ingen svans. Inte? Varför har ni inte det då? Vi har inte så höga hus. Vi gillar höga hus. Problemet är att de växer hela tiden. Vad gör ni då? Vi bygger ännu högre förstås. Ännu högre? Så, jag menar ju visst. Vi måste vara högst. Det är Amerika det. Tar det aldrig slut? No, jag menar nej. Då skulle allting braka. Jag vill stiga av. Jag kommer ner på jorden igen. Why? Varför då? Här uppe är friheten. Ja, men jag måste hitta Philadelphia-Fille. Who? Vem är det? Han har ett svart och ett vitt öra. Svart och vitt? Black and white. Förlåt, du måste vara Philadelphia-Fille. Jag är Gladys. Jag trodde bara för att du hade ett vitt öra och... Det måste man ha, annars är man chanslös.
inte borde färga ditt ena. Och svanslös ändå. Så bra. Då slipper du knyta så. Plats på sig! Linje, det kan inte. Se upp. Lyft på hakorna, det kan inte. Upp, ned, ridån. Musik! Alla vi får liksom lite av var. Svart som sol och vitt som snö. Antingen eller på dag. Läck på benen. Och till det. Fram, tillbaka, vakna. Vitt, vitt, vitt man aldrig kvitt. Vitt, svart, svart, vitt, vitt. Vitt man aldrig kvitt. Stopp! Alltså du, kan du inte skilja på svart och vitt? Jag trodde det, men... Nej, vi förstår. Så bra, så bra, så bra. Så då gör vi efter mig. Dansa nu efter mig. Varsågod. Skåta du efter en katt som är svart. Du måste se glad ut. Le. Hörde du vad jag sa? Jag sa le. Nej, vi ska ha det bredare. För det kan jag tala om för dig. Att den som inte kan le, han kan heller inte dansa. Räcker inte. Vi ler. Jag sa skandal, fiasko, katastrof, ruin. Du förstör min show. Du kan aldrig bli artist, men du kan bli allt annat. Förlåt, men det vill jag inte heller. Vad gör du här då? Jag letar efter Philadelphia Fille. Han har ett svart och vitt öra och... Oh, the show must go on. Förstår du det? Alltså det betyder showen måste gå vidare. Se glad ut, grabben. Det är till att vara ledsen. Med andra ord, dyster. Allting är visst inte vitt och svart. Just nu är det bara svart. Hur så? Hur kan det komma sig? Och ingen känner Philadelphia Fille. Säg inte det. Var inte så säker. Är det verkligen sant? Att ni känner Philadelphia Fille? Jo då. Jo då, vi känner alla. Bara är det rätt? Hur gamla öron har han? Det är olika. Fantastiskt. Så att säga. Efter dig. Jag kanske har kommit fel. Dagens fångst, chefen. Dagens kopp, som sagt var. Släpp mig! Nej, den som en gång har hamnat här hos gangstergänget, han är fast. Gangsterjack heter jag. Nu är du min fånge. Jag måste hitta mina selfie-fille. Är du fräck? Vi sätter honom i diskmaskinen. Dege, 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 bort allt! Slicka nu! Och fort ska det gå! Kommer det någon tallrik med bearnaisesås på så låt oss få slicka! Hjälp, skarp, jag vet! Thank you.
Får vi smaka? Får vi slicka? Philadelphia-Fille. Jag har en hälsning från Gammelmaja i Uppsala. Hysa! Philadelphia-Fille. Bor han här? Han har gått västerut. Västerut? Det är där de stora möjligheterna finns, unge man. Havet skjuter. Gör som jag säger, era kväll. Man kommer ingen vart om man inte jobbar för det. Kamrater, pojkar, öka tempot på styrbordsskåvelhjul. Det är härligt, pojkar. Mera, pojkar. Bättre fart på styrbordsskåvelhjul, som jag sa nyss. Vi driver mot sandbankarna. Sand i ögonen, sand i håret. Aj, avfällig. Utan tvekan. Och utan svans. Välkommen i land, sir. Lite blöt i pälsen. Får jag erbjuda en torktumlare? Förlåt? Man blir torr direkt. Vi snurrar bara lite runt så här. Som på Tivoli.
Nej du, alltså vilda västern, det är ingenting för blekfisar. Begriper du? Pelle, hjälp! Och svarta hattar, det är bättre än vita mössor. Yippie-ay! Instämmer livligt. Instämmer också. Rädda mig, Pelle! We're moving! Rykande regnet. Lirande lövet. Gulliga grinet. Sitting Bill. Och sitting Bull. Jag. Mordiska molnet. Du kalla jag löjliga svanslös. Och jag som trodde att alla indianer var snälla. How? Svängande svansen är snäll medicin, man. Blek ansiktet utan svans får träffa helig man på berget. Helig man på berget? Vad då för? Du kom till sist, svanslös av Sweden. Vem är du som känner lilla mig? De kallar mig den vise på berget. Men egentligen heter jag Philadelphia Phil. Det är inte möjligt. Nej, men jag har övernaturliga krafter. Men du skulle ha svart och vitt öra. De har visst ramlat av. Precis som din svans. Men unge katt, du har ett tappert hjärta. Och därför ska jag ge dig lejonets styrka, jaktfalkens snabbhet och revens list. Och därmed döper jag dig till Pelle Guldsvans. Gratulerar, Goldsvans. Hela Amerika kommer att vara avundsjukt på dig. Hej, så ska det låta, Goldsvans. David Crockett har inte en chans. Well, lyssen. Sätt inte din fot här inne. Det är förbjudet för småfolk.
Snack. Jag ska tillbaka med glädjenos. Stopp där. Get här. Hämta henne. Vär ett steg till du. Och du heter Pelle Livlös. Dra då, din fegis. Längst jag sett väster om Rio Bravo. Nåd, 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 nåd. Nej, men jag ber här på mina bara knäskålar. Jag ber. Nåd, som sagt. Nådig herrn. Frion, var gömt henne? Det vet du, Maja. Och gillar du min nya svans? Oj då, vad stor den var. Men färgen klär inte. Oh, jag har alltid önskat mig en sån. Vilken kvalitet. Vilken längd. Oh, vilken evighet. Om man hade en sån, då skulle man vara kung. Vet du vad klockan är, Montro? Va? Du var räddad i alla fall, Maja. Så skönt. Vad pratar du? Har inte du varit tillfångatagen? Men jag har i alla fall fått en... Vad har du fått? Äsch. Jag måste ha drömt. Jag drömde... Nej, det gör detsamma. Ja, säg. Jag drömde att jag hade... Nej. Jo. Amerikas längsta svans. Och det vill inte säga lite. Var det kul? Nej, det var en mardröm. Färgen blir inte ren. Fötterna går inte bort. Jag kommer ju bli ett åtlöje för hela Uppsala. Ah, mitt liv är förstört. Alltsammans med Pelles fel. Det var Pelles fel. Pelle Svanssons var det ett fel. Bara den där dryga amerikanen. Var han som skämde ut mig. Jag vet. Pelle Svanslös, den där lilla svanslösingen. Han ska få sota för det här. Han är inte så stark. Han är mera klen. Tänk! Och nu... Ah! Hämnda! Nu vill jag resa. När du har pluggat så har man inte kommit ut någonting alls. När katten är borta dansar råttorna på bordet. Dumt. Men jag tycker vi har det så bra här.
Tycker du, Jarl? Men det kanske finns annat resesällskap. Res med Måns resebyrå. Res med Måns resebyrå. Res med Måns resebyrå. Mjau. En viss katt närmar sig. Visst, en katt är på väg. Vem då? Lunchar. Någon som ska bli lurad. Någon som ska åka dit. Vad då? Prata inte så mycket så att han begriper. Begriper ni? Nej, min Pelle. Och Pelle, jag är väldigt tacksam för att du kom. Tack, Pelle. Jaså? Hur så? Jo, jag har resebyrå, som du vet. Och just idag är det väldigt billigt. Just för dig. För mig? Hur menar du? Du får studentrabatt. Jaså, men... Alltså, det är bara en liten tur ut i den svenska naturen. För du älskar väl den svenska naturen? Jo, det är klart, men... Alla kommer med. Imorgon får vi till skogsstibble. Maja skulle nog bli sur om du inte tog henne med. Ja, och som sagt, just du som är student får det här kolossala erbjudandet billigt. Det kostar inte mer än 5. Varför fara utomlands när vi har vildmarken in på knutarna? Ut på fältet! För åt skogen! Så glad Maja kommer att bli. Och du med. Och vi med. Sådär, nu ska vi se. Är alla med nu? Alla som inte är med räcker upp en tass. Ingen, det är bra. Här har vi Rickard från Rickomberg. Gullan från Arkadien. Fritz, Frida. 5 barn. Laban från Observatorieparken samt... Maja, gräddnos. Kommer inte Murre från Skogstibble? Nix. Han har icke tid. Skönt. Han luktar bara laggård. Vad sa sist då? Pelle svanslös. Det räcker med Pelle. Kom ihåg nu, hålla ihop. Annars kan ni gå vilse. Skogen, den är stor, farlig, djup. Men håll er bara efter mig. Jag är er reseledare. Och nu säger vi, revolt, marsch! Egentligen så tror jag att vi katter, vi är vilddjur. Känner ni det? Men en del har blivit bortskämda, inte sant? Några mer än andra, visst. Och de klarar sig inte i skogen. Finns här riktiga vilddjur? Nu ska ni inte vara rädda. Jag är ju här. Förstår jag? Jag är van vid skogen. Jag ser spåren. Jag förstår ljuden. Jag känner dofterna. Vad är det där för en fågel? Ja, det var en stork. Nej, inte se en stork så. Jo då! Skogsstorkar gör det. Jag är reseledare, jag vet bäst. Ursäkta, men jag har läst. Läst och läst. Här duger inte skrivbordskunskaper. Vi tar och sjunger lite. Ja, vi sjunger allesammans. Alltså, vem kan en sång? Ska vi ta Flen? Satt en katt på en sten, inte långt
ifrån Fenix. Kommer hund, ful och stor, sätter sig, stirrar, glor. Dumma hunden, öppnar katt, rosenmun, väser mot otäck hund. Inte så mycket, han begriper det. Springer hund, rätt och feg, springer med raska steg. Satt en katt på en scen, inte långt ifrån Len. Bra, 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 bra. Det finns en bro här. Den verkar smal. Prat! Man håller balansen med svansen. Se så, ingen fara. Icke tveka, icke tveka. Rak hållning, fin svansföring. Kom igen bara, Pelle. Det var inget farligt. Jag vet inte. Är du feg? Pelle är feg. En skam för sin ras. Nej, vet ni vad? Man får ju faktiskt skämmas. Jag menar när man ser hur bortklemade somliga har blivit. Men det är ju synd om honom. Han har ju svårt med balansen. Hej, ynkedom! Jag tror att jag avstår. Jaha, där ser man. Svanslösingar, de har inte i naturen att göra. Nej, då får du väl ta det hem på egen hand då. Men vi här, vi fortsätter att njuta av vildmarken, inte sant? I så fall följer jag med Pelle. Oopsan, ojsan! Där föll det. Det var väl otur. Ja. Osmak var ordet. Ordet var osis. Ja. Kan man inte följa med i gruppen? Då får man väl ta sig tillbaks på egen hand. Följ skyltarna, Pelle! Shh. Ni andra tappra, framåt! Vi kan väl inte bara lämna Pelle? Han kan gå vilse. Det kanske finns vilda djur. Ja, är man ynkrygg så är man. Jag följer inte med. Nej. Jag springer längs med strömmen och ser om jag kan komma över längre ner. Jag vet inte, det känns på något sätt som om det var oansvarigt att lämna den här lilla Maja. Sådär. Villebull, ni tar befälet. Ni leder flocken vidare. Och så kan väl jag få lov att ta hand om lilla Maja. Bara det nu inte finns vilda djur i skogen. Äsch, dumheter. Yeah.
Hit i skogen så här. Vad är det frågan om? Vad är det här för små ynkla padje? Nu ska ni bort, undan, bort! Oj, nu ska ni bort härifrån, annars ska ni få med mig. Måns, det är Måns här. Måns att göra, jag är farlig. Jaså, det är du där, va? Där fick han. Det där, ja. Ja, det är klart. Ja. Han görs med sådana odjur. Har du? Ja, det var inget särskilt, förstår jag. Jag skrämde bara iväg dem, så det var ingenting. Det är ju fantastiskt modigt. Ja, men det är väl ingenting för mig. Nej, vad tror du för mig? Jag är ju van vid storskogen. Där kommer någon. Det är säkert Måns. Är inte Måns? Nej, den där har tofsar på öronen. Då är det en dörr. Vi frågar om vägen i alla fall. Hallå? Ursäkta. Vi vill bara fråga om rätta vägen. Kom närmare. Inte för min skull. Jag bara... Men för min. Jag hör så dåligt. Vem är du? Vem jag är? Jag heter Logan. Jag bor här. Hårt liv. Fattig och dant. Inte mycket att äta heller. Några små gnagare då och då. Men desto roligare när det promenerar feta grytbitar rakt i gapet på en Flint, jag vill bara se er på middag. Farlig den här världen är av idag, så måste du väl äntligen göra dig av med den där svanslösa fegisen. Det finns ju verkligen de som har mod. Ja, det är klart. Men tyst. Så det är den där lille. Ja, det är naturligtvis Pelle. Kalle dodarna med. Han har gått vilse. Han har råkat i panik. Kavaljär. Han har krypet och gömt sig. Ja, kom fram här du. Kom ut. Det är ja. Så liten. Vilken löjlig liten stump. Det är inget att hålla i, du vet, när åskan går. Vad sa min herra om min vackra svans? Ingenting. Jag hörde det nog. Vill du försvara dig? Nej. Jag är sjukskriven. Ja. Men nyss sa du att du slogs med vem som helst. Ja, men den här, han är ju riktig. Så lite annan var bara på låtsas.
Snälla, jag ber. Jag smakar illa upp. Det är äckligt. Jag är skämd. Jag är sjuk. Jag är sek. Usch, det är hemskt. Jag är trä. Ja. Och du får ont i magen. Jo, det är sant. Du får tarmvred. Du får kolik. Ja, tänker du kan få blindtarmen i kläm. Förstoppning, kolossal stort. Fråga din doktor. Släpp honom! Han har inget ont gjort. Passar det så att inte ta dig med? Ja, jag gör det. Han är mycket fetare än jag. Ja. Han är mycket mer näringsrik liksom. Man får inte slarva med maten, kom ihåg det. Nej, där. Adjöss med Måns. Så där får man inte säga. Vad ska vi stackare uträtta mot en sån bäst? Men att hud på er, ouppfostrade små raringar. Pappa ska laga maten först. Lek nu utanför så ska far ordna något riktigt gott till middag. Fy, det var ena smutsiga fötter. Ja, örk. Oaptitligt, va? Ja, man får inte vara kräsen när man har fyra små oförsörjda barn. Men tänk, vi är ju släkt, va? Du kan inte göra så här. Du kan inte. Kan inte, ja. I vildmarken gäller djungelslag. Färsk katt, fryst katt, katlett, kattbullar, seg katt, kokas i 2 timmar. Det kan gå. Det är för stor risk. Jag måste maskeras. Förlåt. Aj! Vad i... Nej, den har ingen svansspets. Det får duga. Nej, men Pelle! Ve mig! Jag är olycklig, som aldrig ont har gjort, aldrig. Utom när det gäller Pelle Svanslös, men... Nej, det var bara på skoj. Förresten, det är ju Pelles fel, alltihop. Förlåt mig, be mig, som inget ont har gjort. Som hade bara du. Jag tyckte det lukta katt. Hade du haft lång svans så kunde det ha gått illa. Så där, ut och lek nu med syskonna dina. Stopp ett slag! Fasligt vad du var lortig. Dammig är du, men vad har du haft för dig? Och fäller hår gör du också. Thank you.
skylten stod så. Nej, skylten stod så. Uppsala ligger så. Nej, jag känner på mig att det måste vara så. Solen går ner i väster. Då måste Uppsala ligga i öster. Hur vet du det? Geografi, astronomi. Enkelt. Eller, jag ska aldrig glömma det här. Aldrig. Äsch, det var väl inget. Jo, det var det. Det var världens modigaste kissekatt. Larvigt. Gulligt. Tjusigt. Det är inte dumt att ha en fin katt med sig ut i skogen. En prydnad för Åsgränd. Mamma, när jag blir stor ska jag ha kort svans som farbror Pelle. Säg miau till livet, helt och inte till en del. Till alla det är givet, annars blir allting så fel. Säg miau till livet, kyss en gammal igelkott. Tyck om en spindel, då mår även han så gott. Säg miau till livet, det är inte jämnt så djupt och lätt. Det finns glada laxar och så de som hamnat i ett nät. Säg miau. Säg miau. Säg miau. Säg miau till livet. Krama en stel kamel. Köp en begagnad zebra. Det kan aldrig vara särskilt fel. Säg miau. Ta en orm in till ditt bröst. En geting i din ficka. De som sticks, de vill ha tröst. Säg miau till livet. Helt och inte till en del. Till alla det är givet. Annars blir allting så.